Han döms till 18 års fängelse, vilket är det längsta tidsbestämda straffet man kan dömas till i Sverige. Så man kan ju tolka det som att domstolen anser att det här är ett väldigt grovt brott. Praktiskt straffet för mord är 14 år. Här får han 4 år till på grund av då de omständigheterna som finns i fallet. Och det som tingsrätten faktiskt skriver i domen, det är att det här mordet kantas av en anmärkningsvärd hänsynslöshet. Vad vet vi om mordet? Hur ska han ha dödat den här småbarnsmamman, Velmira? Det här sker då i februari i år i parets gemensamma hem. Och det som vi vet egentligen, det är ju det som han har berättat själv i förhör. Det tog flera månader av förhör då han påstod att han var helt oskyldig. Han hade ingenting med det här att göra. Han var själv ett offer. Innan han då började i en helt annan version där han berättade att ja, det är jag som har bragt henne om livet. Han menar då på att det här har skett, de har bråkat. Det har varit problem i äktenskapet och förhållandet, hon har velat skiljas. De har båda ursprung i Ukraina och hon har haft hemlängtan, velat flytta hem till hemlandet tillsammans då med parets gemensamma barn. Och han har då svarat med våld. Men han menar att hon, det som han säger, han nekar ju till mord här även fast han har bragt henne om livet. Och säger att han försvarade sig, det var nödvärn och allt som skedde var en olyckshändelse. Och det han har sagt i förhör då tidigare är att hon ska ha angripit honom med en brödkavel på något sätt. Och då ska det ha blivit någon sorts brottningsmatch. Och sen så när han kommer till sina sinnesfulla bruk så är hon död, säger han. Och sen har han lite svårt att förklara liksom det som händer efteråt. För det som sker är att hon flyttas från parets gemensamma hem i bil till ett skogsparti i Gävletrakten som är många mil bort från bostaden. Och där göms hon undan bakom en snövall. Det dröjer 2 veckor innan hon hittas och då har hon ett bälte runt halsen.